Hej. Hej Albert. Här har en krans. Nej. Var inte oförskämd. Ta på den igen. Jag sa nej. Nej men lilla gubben, var inte så nu. Ta på nu den och var glad. Om du gillar midsommar så mycket, då är det väl lika bra att jag också visar mycket. Jag gillar midsommar! Hej! Glöm midsommar! Du glömde den här! Okay.